stort välkommen till nytt avsnitt. Och idag kommer vi prata om AI-sommar. Vilka coins ska man köpa? Varför kommer förmodligen AI-coins att dra iväg här? Det var ju en liten hype här för en och en halv, två månader sedan. Väldigt lugnt nu, många har gått ner mycket pris. Även Theta, Tifo har det väldigt bra fortfarande. En del mindre AI-coins har gått ner väldigt, väldigt mycket. Men då man ska lägga till ännu mer, göra ännu mer research och fokusera på projekt som har någonting bakom som backar dem och som har bra saker på gång. Sen kommer säkert många AI-projekt som har inga saker på gång ändå att gå upp för det blir en hype. Men när det är som mest lugnas nu här innan det förmodligen drar iväg, det är då man måste lägga mer tid och energi och våga investera när det inte känns optimalt, vilket det aldrig gör när man ska hitta bra läge. Så att, ja, vi går igenom här, hoppar rakt in inne på det här AI. Krypto är väldigt så här narrativ fokuserat. Det hoppar väldigt snabbt. För Mincoins har varit här under våren galet. Jag har själv knappt några Mincoins, några $100. Liksom det är gamble. Det är ju ren gamble. Och jag gillar inte så mycket Mincoins egentligen. Mincoins. Men man kan play the game. Don't hate the game. Men det är ingen super att investera egentligen som inte backas av något, men man kan göra stora pengar på det. Och just nu nästa narrativ som förmodligen kommer vara är AI, och det är väldigt många faktorer som kan spela in här och som kan sätta ännu mer liksom bensin på elden här och se till så att det blir en hype även utanför krypto marknaden och kanske mainstream kommer in och köper och trissar upp priserna. Och när man följer narrativ så, och för att det skulle bli hypat och bli mainstream bland någon som inte är kryptonördar som jag, utan någon som har noll koll på krypto, det måste vara enkelt att förstå. Mincoins är väldigt enkelt att förstå, därför blir det också hypat. Mincoins ska bara vara en liten hund eller en räv helt plötsligt. Ja, det är coolt och det är någon som TikTok som pratar om det. Okej, vi köper. Och så gör man för en kul grej och så priser upp. Men AI kan man också säga väldigt enkelt att det är en produkt. Du har dels att Tesla också. Jag ser in i matchen nu här med de bilar. Det är också AI. Glömmer man bort kanske. Sen har du robotar de bygger. Så Elon Musk kommer också spela på med AI och pratar väldigt mycket om AI. Sen har du här text to image. Alltså text till bilder. Du skriver att jag vill ha en bild på en ö med en med en massa palmer bakgrunden, så kan man då få det när man bara skriver en text. Och samma sak kommer att hända nu med text to video. Och den har de bara släppt en trailer på här i vintras när jag är ute i gruppen och på min Instagram. Och det kommer förmodligen komma igång under sommaren där man kanske blir en betaltjänst. Så då text to image liksom fungerar rätt så bra idag, men det kommer komma text to video. Det är liksom the next level och det kommer förmodligen komma igång här under sommaren ordentligt och gå förbi sin beta-fas eller vad man ska säga. Och det går så otroligt, otroligt fort. Precis som att jag vill göra den här videon otroligt fort och på första tagningen, för att jag ska väga käka nu här med min farsa här nere på besök. Så gäller att sätta den här på första och göra det snabbt och koncist. Lite triggers då. 14 maj, vilket är om några få dagar, har Google sin Google I.O. conference. Där de går igenom sina senaste development. Vilket troligtvis de kommer att prata mycket om AI. Vad de har kommit fram till och utvecklat under våren. Sen har du 10-14 juni, om en månad drygt, så Apple sitt development conference. Och där de går igenom sina AI-nyheter och AI-produkter. Och sen har du ACI-token, vilket är en token som de har gått ihop av tre olika projekt. Fetch AI, Singularity Net och Ocean Protocol. Det är AI-projekt som har gått ihop och bildat en Super Intelligence Alliance token, står AOC för. Och förmodligen kommer det spela på ännu mer. Och det är 24 maj. Så mycket i maj och tidigt juni. Och sen så har du även Treasury Buybacks. Här i gång 29 maj. Och det
oftast bullish när de sätter in likviditetsstimulans i marknaden. Och då brukar asset, alltså tillgångar, gå upp i pris. Och förhoppningsvis kommer det gynna också kryptomarknaden. Och då kommer köpa vid varje tillfälle upp till 2 miljarder dollar under flera veckor här under juni, under maj, juni, juli. Så, så kommer de säkert börja med ännu mer sen under sommaren och sänka räntorna också som vi har här. I Sverige sänktes räntorna till 3,75, styrräntan sänktes. Och förmodligen kommer Fed i USA också att ta efter, skulle jag gissa på, jag liknande under, under sommaren. Och i alla fall inte höja. Det är väl många ganska säkra på. Sen vet man inte. Men förmodligen kommer det spela på ännu mer. Att räntan... Oj, där kommer min katt också. Min katt också som är lite sån här turkey. Kalkon till ibland. Och gillar makli. Ja, 2 miljarder per gång där under en 10 veckors period under sommaren. Men det kommer säkert komma ännu mer. Och sen, ni som inte vet vad Treasury, the US Treasury är för något. Jag läser in till här. Då håller jag det här. Sticker in. Okej. US Treasury är ett regeringsdepartement som ansvarar för att hantera alla federala finanser. Den ansvarar för att samla in skatter, betala räkningar, hantera valuta, statliga konton och statsskulder. Finansdepartementet verkställer finans- och skattelagar samt utfärdar statsobligationer som anses vara det säkra som mest likvida värdepapperna i världen. USAs finansdepartement, finansministeriets roll, Janet Yellen, vilket man gör mycket memes på Twitter och i kryptovärlden, för man gillar inte henne. Hon hatar krypto. Och hon var tidigare ordförande för Federal Reserve. Hon är nuvarande finansministern och hon är den första kvinnan på någon av dessa poster. Och de sa till så att det blir mer likviditet här under, under sommaren, vilket bär på marknaden. Och jag la ut i gruppen, Telegramgruppen också, kommer ni försöka sätta den här någonstans när jag redigerar videon. Den här med jokern, att den kommer ta fart marknaden förhoppningsvis. För nu har de ju tajtat till antal, likviditeten har tajtats till och gått ner. Och förmodligen kommer att höja nu här under, under sommaren. Och likviditeten drar igång, då följer oftast priserna med. Ni som har lyssnat på här nu vet också att allt hänger ihop. Aktiemarknaden och krypton hänger ihop. Och Nasdaq-börsen hänger också ihop, IT-aktier. Och index är 8-12% per år. Nasdaq, vet inte exakt den siffran, men det är oftast mer. IT-aktier har gått väldigt bra de senaste 10-15 åren. Och sen har du nu krypto. Och av de här hästarna, av dessa tre hästar i alla fall, så är krypton den snabbaste. Och sen så klart man kan gå på miner inom kryptovärlden om man går på köper fel valutor, men om man kollar på det stora hela, Bitcoin, topp 10 valutorna, så går det mycket snabbare när väl marknaden drar igång. Så att då vill man vara i krypto. Då ska man inte sätta allt i krypto, allt man äger. Bara kanske ha en lägenhet, lite cash, kanske något annat, någon indexfond eller vad man nu har. Jag har väldigt mycket i krypto. Men jag skulle inte rekommendera det till om man inte är jätteinsatt i det och vet riskerna och lägger flera timmar om dagen på det. Och sen kanske har någon säkerhet med en fastighet eller ja, och så här. Så att, det tipset skulle inte kanske ge till vem som helst. Men krypto, absolut minst 5% av sin portfölj i krypto skulle jag rekommendera till alla oavsett ålder. Det är mitt tips. Kanske inte alla håller med, ni som lyssnar. Det är fine. Kommentera gärna om ni inte håller med och varför. Väldigt intressant att kunna diskutera det och höra andras åsikter. Allt öppen för det. Vi håller väldigt kort. Något nytt här. Bitcoin går i sidled lite ner runt 60 000, 61 000 nu. Kanske går ner 52. Ja, jag känner att möjlighet att köpa på sig mer, köpa en gång i veckan för samma summa eller ha lite mer om det sker en stor dip, så man kan gå in med mer just då.
Fram till vad jag kommer göra förmodligen om jag håller mig till denna planen är att när väl Bitcoin går igenom 72 och 75, alltså går förbi all time high ordentligt och slår igenom där, då tror jag att jag kommer alltså sluta investera fram tills det kanske blir stora dippar sen under sommaren. Och få vänta på nya stora tillfälligheter eller möjligheter. Om det kommer ett nytt projekt med Connect, det kommer komma en del nya projekt här under sommaren. Så har ni missat dessa kanske RevShare och Rally, Arlink kommer det heta, konkurrent mot Zoom. Det kommer komma nya projekt. Det kommer komma projekt om bland annat någon advokatfirma med ja, det är väldigt nytt. Det kommer komma på blockkedjan och så här. Så det kommer komma saker där också. Och det är alltid bra att ha lite cash till sådana möjligheter. Eller om det sker en sån här 30-40% dip på 1-2 dagar, så är det bra att kunna stoppa in det då. Ja, det var det. Det gäller att positionera sig innan hypen, när det kanske känns som att ingen pratar om det. Det gått ner lite nu, det kanske fortsätter gå ner. Vissa säger att det kommer gå ner ännu mer, men det känns inte alltid bra. Och en bullmarknad, det känns inte bra, det större delen av bullmarknaden. När det väl går upp jättemycket så gräver man sig för att man inte köpte mer. Sen när det går ner så 30-40% så gräver man sig för att man köpte för mycket på samma gång. Det gäller att zooma ut, vara iskall, investera lite varje vecka. Och sen skicka en video i Telegramgruppen. Gå gärna med i den förresten. Om att ta vinst. Hur man ska göra. Och det är också mycket att lära där. Att efter kanske 3-4 extra man gjort. Eller dubblat ut det man satte. Och så är resten bara house money. Det är inte dina pengar. Det är bara ren vinst. Och så psykologin i huvudet är mycket skönare. Skulle ske en stor dip och inget fundamentalt att ändras. Ja, då kanske man kan gå in igen. Eller man kanske sätter in en annan marknad. Någon mer säker grej. Så att, det finns olika sätt att göra det. Men ta vinst om du väl har gjort över 100-200%. Och lyssna på den videon jag skickade 30 minuter. Ta tid att lyssna på den. Kommer katten här igen. Jag tror vi det är lugnet före stormen. Och förhoppningsvis till en stor uppsida här under sommaren. Så ta det med. Låt marknaden komma till dig. Och inte jaga en marknad. Så nu lägger vi oss före. Kanske en eventuell hype. Då kommer marknaden till oss senare. Men man måste ha en vision, tålamod och lita på processen. Så låt marknaden komma till dig. Sagna ut och gå på middag med farsan. Ha det gött. Ciao. Så jag glömde nu säga kanske det mest viktigaste. Nvidia har earnings också 22 maj. Där de går igenom hela Q1. Och det brukar hypa marknaden framförallt. Så det är massa AI-event här. Så det ska bli intressant att se hur det gått för Nvidia. Och resten av de här konferenserna. Så att, och även Singapore i juni har ett stort AI-event också. Där de har bjudit in massa inom krypto som ska gå dit och prata. Så det är massa saker på gång. Ha det gött, ciao.